Var du smaksatt kycklingen med när du steker den? Jag har köpt en helt vanlig kycklingkrydda. Liksom. Alltså, vad är kycklingkrydda? Ja, egentligen så vet jag inte. Det står så på burken. Ja, den är ju bra. De var inte rostade på något sätt. Nej, de var inte rostade på något sätt. Tycker du det ser gott ut? Jag tycker nog att det ser gott ut, ja. Om jag ska vara riktigt ärlig så tycker jag det ser så jävla tråkigt ut så jag vill inte smaka på det ens en gång. Nej. Jag är nöjd så, tack. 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 När man söker till Sveriges mästerkock som är en av de största tävlingarna vi har och kommer med detta, jag blir ledsen.